نظرتين ساربي أودر تيو إكس سترمتري اللي كماد شغنيو أدارم 6 إكس من سادن هرغونغن ار 6 إكس سبس كي يردن تيل نول سترمتري بودلد من 6 إكس ساربي 4 إكس سترمتري اللي كماد شغنيو ان هر ار نول سن Vi har ju negativ 3 som vi vill inte ha i vänster led. Så vi ska få bort den genom att addera 3 båda led. Så har vi 4x är lika med. Då blir den 26. Ja, addera med. Förlåt. Då blir det 32. Fel var där. 32. Så dividerar vi båda led med 4, så har vi x är lika med 8. Titta på b, så har vi, skulle ta någon annan färg så att det blir inte förvirrat. B där, så har vi 3x, addera med 40, är lika med 50, 5x, vad är 50? Så. Så ser vi att vi har också x till båda led, men 3x är det minsta, så vi ska göra den till 0 genom att subtrahera båda led med 3x. Så den här 0 nu, så är det 40, är lika med 2x. Är det svårt för er att se det, då kan ni bara byta platsen, så blir det 2x är lika med 40. Det går bra. Men om, och jag gör här, dividerar jag det med 2, och gör jag också likadant här, dividerar jag med 2. Så har jag x är lika med 20.